Charlotte Rolin är årets back för andra året i rad och det var ett speciellt år att få priset 2011. Hur kommer du minnas det? Det är ett år som jag definitivt kommer minnas med den här sommaren. Det är något helt extra. Det är något som jag kommer bära med mig för all framtid. Ett VM-brons, det är inte många som får bära det runt nacken och det kommer jag aldrig glömma. Vad är det enskilda starkaste minnet för dig? Men det är när Marie slår in segermålet mot Frankrike. Det är det starkaste minnet. Men sen så hela VM är ju helt fantastiskt och vi hade en sån otrolig lagkänsla och lagmoral genom hela VM. Men just det här extra är ju faktiskt det målet som Marie gör. Så det sitter starkt på näthinnan. Nu har ju du fått pris och du behöver inte vara så blygsam i det här läget. Hur stor och viktig roll känner du att du själv har i den här framgången? Men det är klart. Jag tror att när Thomas och de ställer mig där ute på banan så vet de vad de får av mig. Jag känner själv att jag har en väldigt hög lägsta nivå och jag blir inte så nervös utan jag gillar såna här lägen. Jag gillar att spela matcher som betyder någonting och så det är klart att det betyder väl lite att man är bekväm i situationerna. Du har redan konstaterat att 2011 var helt okej. 2012, det hände något då också. Hur ser du på det? Jo, men det är ju någonting man ser fram emot och jag hoppas verkligen att vi kan få med oss en medalj hem därifrån. Men det här VM:et så visade ju alla lag att man har klivit fram och man gjorde något speciellt under det här VM:et och det krävs något extra för att ta hem en medalj i OS, absolut. Så att, men det är någonting som man drömmer om och förhoppningsvis så har vi kapaciteten för att ta hem en medalj.